Så, välkommen till den djupa delen av Havets hus. Så vi var på den grunda delen, det var de första 25 meterna ungefär. Men nu är vi djupare, så nu kommer vi djupare än 25 meter. Och alltså, här är vi allt mellan 30 till 200 meter djup. Där är vi. Och just detta då är vårt näst största akvarium vi har i bakgrunden, som ni ser just nu. Vilket är vårt cylinderakvarium. Och här har vi massor med roliga olika arter. Som då finns lite djupare ner. Vi ser till exempel mycket torskfisk i detta akvarium. Och det är de här uppe. Och torskfiskar känner man igen för de har tre ryggfenor och två bukfenor. Och det vi ser här är en bleka, eller lyrtorsk, med böjd sidolinje. Och vad hittar man mer då på den här djupa delen? Man hittar havsabborrar som simmar i bakgrunden där, lite större fisk. Så ni ser, fisken här är lite större än den grunda. Och vi hittar en väldigt stor fin blåjulta. Kan vara nere på de här djupen under 25 meter, annars är det oftare lite grundare än de är. Den passar väldigt fint här, den fina blåa jultan. Och dess hona, blåjultehonan som vi ser i bild nu, de kallas för rödnäbba. Så den djupa delen då, det djupa havet. Här, som jag sa innan, det här havet, här är inte lika, det blir inte lika påverkat av ström, av stormar, av regnvatten och liknande. Det tar längre tid för salt och liknande att blandas om här nere. Däremot så kan det finnas mycket strömmar och liknande här nere. Men till exempel temperaturen tar längre tid att ändras på de här djupen och är mer standard. Den har samma temperatur året om mer än vad det har den grunda delen. Så att det är mer densamma. Men någonting som är väldigt speciellt med den här delen är att den är mörk. Det är en väldigt mörk plats på jorden. För solen når inte. I våra akvarier når det ju. Och det måste du göra, för annars hade ni inte sett någonting. Det här var ett ganska tråkigt akvarium. Men annars så brukar den djupa delen vara en mörk plats. Vilket gör att djuren måste kunna hitta och känna på andra sätt än att använda ögonen. Nu ska jag säga att de djuren som lever så här djupt, de brukar ha ganska bra syn ändå. Men vi har mängder av andra grejer. Här kommer Fläckis in till exempel. Hej Fläckis! Jag började precis prata om sinnen här. Och du har ju ganska bra ögon, men du har ju, jämfört med andra grejer så är du mycket bättre. Till exempel du har någonting här. Precis, din näsa. Näsan är otroligt viktig i det djupet. För eftersom du kan se någonting så kan du därmed lukta dig till saker. Det är otroligt viktigt. Och sedan så har vi också hörsel. Sidolinjen vi ser på flera av de här olika fiskarna, det är på sätt och vis hörselorgan. De kan känna vibrationer med det. Och på så sätt så kan de känna vart saker kommer ifrån. Väldigt häftigt. Men Fläckis här är ju en småfläckig röd haj. Och hajar och rockor för den delen, som vi också har här nere, simmar lite här och där. De har ju någonting otroligt häftigt som vi inte människor har. Och de har ett sinne som är helt elektriskt. Lorentziska ampuller har de. Och det, vad jag menar med det, att det är helt elektriskt, det är att de kan känna efter sina byten genom att använda elektricitet. Alla djur vet du, har ett litet statiskt fält på sig. Och det kan hajar känna. Så kan de göra. Kan simma in och då känna sig efter de här olika djuren. Och det är ju ett sätt då att känna igen djuren utan att se dem. Eftersom det är så mörkt. Ja. Så det är en sån där häftig grej som händer i den djupare delen. Vi hittar mycket djur här när vi ändå pratar om blåjultan. För den är så vacker att visa sig just nu. Blåjultan vi ser simma här inne, den blåa fina fisken. Det är en hane som kallas för blåstråle. Och de röda kallas då för rödnäbba. Och det ganska häftiga här är att han skyddar sina honor. Han lever i en liten grupp med honor som han simmar omkring och skyddar.
Och efter ja, och skydda dem, skulle den här hanen försvinna, så händer någonting väldigt, väldigt häftigt. Försvinner han alltså, om han dör, blir uppfiskad eller på något sätt försvinner, då blir den största rödnäbban den nya blåstrålen. Vad menar jag? Jo, det jag menar det är att hon, den här lilla tjejen här, hon ändrar skön och blir en hane och växer i storleken och byter färg och tar upp den här uppgiften att skydda de andra honorna. Så de här blågyltorna, de kan alltså byta skön. Och det är faktiskt så i havet, så är det här med könsroller, att det är inte, vi människor kan ibland tycka det är lite jobbigt att prata om, det kan vara lite känsligt och så. I havet, då är det inte en sån stor grej. Här byter djuren kön lite då och då. Ostron byter kön varje år till exempel. Så det är ganska häftigt. Och vi ska se vad vi har mer. Vi har ju våra hajar. Har vi. Havets hus har två typer av hajar. Vi har storfläckig rödhaj och så har vi småfläckig rödhaj. Och de hajarna vi ser ibland simmar, vi ser en bakgrund simmar där, vi ser några på botten här, det är småfläckig rödhaj. Och de här, och det, sen ser vi också någonting i grottan där borta, så inte bara tittar ut igen, det är en storfläckig rödhaj. Och de hajarna, de blir 2 meter långa, ganska häftigt. Medan småfläckig rödhaj, de blir 1 meter ungefär. Och de har vi ett bevarandearbete. Och det har vi med WWF. Så tack vare WWF så kan vi göra detta fantastiska bevarandearbetet. Och det vi gör det är att i det här akvariet så har vi våra avelsföräldrar. De lägger ägg. Och vi tar hand om de här äggen. De lägger äggen på den här bojen som ni ser här. Här så sätter hajen fast sina ägg. Äggen har nämligen små trådar på sig så de kan binda fast ägget. Så de binder fast ägget på bojen. Vi tar upp bojen. Vi tar hand om de här äggen. Hajen ligger i äggen i 9 månader. Och när de har kläckts, då föder vi upp dem, gör dem stora och så. Och när de har växt till sig i 3 till 4 år, då släpper vi ut dem. Och då gör vi ett hajsläpp till de här och släpper ut de här hajarna i det vilda. Och det gör vi ju för att hajarna har minskat i det vilda. Och det är inte bra. Ett friskt hav är ett hav fullt med hajar som har reglerande tjänster. De kan jaga och ta bort sjuka individer och reglera så vissa arter inte blir för mycket av och liknande. Sen gör de mycket annat bra. Och det är därför vi känner att det är väldigt viktigt att släppa ut hajar. Så det här är då den djupa delen. En fantastisk plats, väldigt mörk, där mycket, mycket kan hända. Och när vi släpper ut hajar, jag kan bara snabbt peka där. Det kommer vara svårt, men där ser vi. När vi släpper ut våra hajar så märker vi också dem. Och hajen som simmar där har ett grönt märke. Och på det märket står det Havets hus, vårt telefonnummer och ett ID-nummer. Så om någon fiskare hittar en haj där ute, Då ringer de oss och berättar, vi har hittat det här, 039. Ah, säger vi, den släppte vi ut för 2 år sedan. Och så kan vi veta vad den har simmat och liknande. Så att det är sån rolig information vi får reda på lite då och då. Så det är en del av vårt bevarandearbete här på Havets hus, släppa ut. Och det gör vi tack vare WWF och det är vi väldigt tacksamma för. Mm. Det är den fantastiska djupa delen som sagt. Och jag tror att vi ska gå vidare, gör vi. Jag tror att Roger har hittat någonting. Då får vi titta på vad det är. Följ med!